Okej, okay, du är nöjd med det. Jag tror du måste stå upp. Annars kommer det gå illa. Det där är farligt! Vilken värdig begravning. Okej. Vart är du? Okej. Nu har vi det. Ja! Alltså, jag kan inte. Du kanske fixar det. Vad gör du? Du dansar med nylle på bålen. Martin! Nej. Jag är griefad. Jag tar med den här. Jag tar med. Oh! Vad gör du med mig? Oh my god! Sa! Ja! Jag har den, jag har den! Vilken nej det där ju! Ja, jag är död! Sa! Ja! Bra! Du överlevde du? Ja, du! Embrace! Embrace the death! Åh nej! Nej! Ja, då kör vi! Vad gör du Martin? Vad gör du? Kan du leva? Ja, vi! Åh, så jävla... Du! Oh my god! Okay, ja, nu är det upp till dig igen. Jag dör! Hjälp! Jag lever! Och jag har det! You got it! Alltså, jag tror inte du kan, Martin. Men... jag förstod du det. Det hade världens klurigaste. Jag räddar dig! Gud. Släpp mig! Jag sliter halsen av dig. Har du det? Fan i hopp! Nej! The saves! Nej! Kan du rädda mig? Jag ska försöka! Stopp! Ta mig då med! Oh my god. Nej. Vad? Skojar du? Jag dog. What the fuck? Nej. Nej. Oh gud. Jag har det! Jag har det! Jag vet inte hur man gör det här! Inte jag här! Jag lever! Skudda! Skudda! Jag fångar dig när du kommer! Bra! Hjälp! Jag fångar mig! Okej, nu är det serious! Nu jävlar! Nu är det serious! Nu är det serious, man! Okej, jag släpper dig! Sparka mig inte då. Det är det jag är rädd för. Sparkar jag dig nu då dör du. Ja, jag håller fast med dig. Vänta, jag skyddar mig för stenen. Åh gud! Lägg dig ner! Lägg dig ner! Ja! Vänta, moroten kläms! Åh nej! Nej! Oh my god! Nu får jag bli hes. Fuck the carrot!
Fuck the carrot. No, don't eat. Det funkar den inte. Vi måste ha den. Okej. Jag har straight up avrättning där. Okej. Åh! The pros. Åh! Oh, jävlar om okay. Du är ju galen i huvudet. Lev! Vad händer? Lev! Nej! Okej, jag lever. Jag sparkar upp dig. Här. Ja, vänta, släpp den. Släpp den, Martin. Nej. Släpp den. Nej, varför? Släpp den. Okej. Var det därför vi inte skulle släppa den? Inte förstod jag det. Har du det här nu, Martin? Okej. Ja. Bra. Då överlever jag här nere så gör du din grej där uppe. Ja, nu. Det har du. Bä. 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 Okej. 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 Säg! Är du ju? Nej, bra. Nej. Jag har det. Vi måste resetta. Säg! Sådär ja! Pro moves! Jag kommer att ta det. Pro moves! Kolla hur den ligger tappen. Ta det lugnt här. Du brukar wiggla ner tappen. Sa! Nej, jag sparkar upp dig. Kom hit. Oh. Okej, nu kör vi seriöst. Alltså, vad fan vad du gör? Jag ska dra ut spett ur det. Tack för dem, tack. Bra! Bra, Martin! Säg! Och naturligtvis så tar jag mig in. Naturligtvis tar jag mig in. Jag måste baka en snus. Baka en snus. Jag gör min grej här. Jag äter morot. I'm feeding on sustenance. Kan jag dö sådär? Åh oh, gud. Okej. Okay. Här, nu har vi en taktik. Oj. Här. Hoppa upp mina ben. Ja. Oj. Ser du? Det funkar jävligt bra. Oh, jag deflektar den. Jag räddar dig. Du kan glida ner på mig. Jag håller okay. Här kvar där. Wiggle. När man kommer så här ibland kan det ibland bli lite tokigt. Oj, ja, det får du vara. Jag kan klara det här. Wiggla! Bra, Nickelasse! Ah, yes! Du har det där. Jag glider ner och försöker överleva. Okej. Okay. Oh! Hjälp! Jag trodde jag skulle döda det. Vad hände med moroten? Nej! Okej, då kör vi. Go! Det är lugnt, jag har bollen. Morot! Martin!
Slita upp den! Jag kommer. Du måste slita upp den på någon höger! Upp bollen! Nej! Fan! Bra! Okej, jag går först. Okej. Okej, du går först. Nej! Jag skyddar dig! Fan! Dog du? Nej, du föll med. Jag är död. Den är uppkörd i ryggraden. Nej! Vänta, fan lite ner! Nej, gör en grej. Kom nu! Nej! Kolla vad du stappad! Nej! Det är rakt i snorren! Sa! Jo! Upp! Alltså det roligaste i spelet är fan att dö av en stentapp. Det måste... Okej. Jag har det nu. Har du det? Guess it's up to me. Det är upp till dig. Yes! Små rörelser. Nej. Fuck! Hjälp mig, Martin! Jag dör! Lever du? Den kommer. Jag dör, Martin! Nej, bort med stenen! Jag är så död om jag är på hjälp. Slita upp mig! Och jag kan släppa! Hoppa! Fan! Nej! Vad fort det är! Men det är lugnt, jag har det här. Bra! Du, jag är i samma sits igen! Okej. Okay, bra. Om du faller nu kan du hoppa upp på mig igen. Har du tänkt på det? Sparka mig. Kan du sparka mig? Jag kan inte vrida upp med någon mer. Men om du faller upp på mig och så hoppar du upp. Okej, nu. Nacksving. Ja. Nacksving. Men det kan funka om den ena är lite högre upp på väggen. Mm. Vänta, jag kan göra det igen. Jag får ner först. Så. Ja. Okej, vänta, nu har jag det. Ska man bara så. Falla lugnt. Varför vill du? Jag släpper dig. Oh my god. Nu är det du kan ta tag i kanten. Kan du ta i mina ben? Jag ska försöka hoppa över. Ja! Stratsen! Widla in mig. Kläm! Nu är det nära. Nu är det nära. In med det! Va? Ja! Bra! Jag kommer också. Vänta! Du skulle vänta tills jag kommer lite längre. Så, annars hade jag bra. Oh, nej! Annars hade min rumpa blockat ändå. Gud. Så, jo! Okej. Nu vet vi vad vi gör. Eller gör vi? Släpp till den! Vänta, slita upp den! Släpp mig! Ta tag i den! Nej, jag har den, Marie! Okej, nu har jag den, Nickelasse. Nej, du stack mig i rumpan! Bra! Okej, nu är det upp till mig! Jag kanske glider ut. Glid inte ut! Ja, jag klarar mig! Bra, Nickelasse. Nu kommer jag här med morgonen. Bra.
Hava, trupipo! Oj, nu är det viktigt att vi väntar på stenen. Den måste få fara innan vi hoppar. Nej! Vad det kommer? Ja, Oh, ska du börja släppa moroten där? Ska jag verkligen det? Ja, nej, släpp den på... Ja, vars kan du släppa den ens? Du måste släppa den någonstans där stenen i... Släpp den! Gör först klart den! Fan! Vårt enda hopp att du hade klarat hela vägen. Sen kom vi tillbaka för mig, tror jag.